Tjenare! Jag hade ju lovat att visa hur man... ni vet ju redan hur man dricker chanson. Jag hade ju en annan video som jag gjorde. Men, så nu tänkte jag skulle liksom gå tillbaka ett steg och köra lite hälsoundervisning, om man säger så. Så jag tänkte visa hur man slaktar en ananas helt enkelt. Det är ganska enkelt då. Först häller man upp en stor grogg i den här, för det är farliga saker. Och man ska ha en stor kniv också. Så det gäller att vara stadig på handen. Och jag har inte börjat på den här flaskan än, utan den här flaskan får jag dricka efter jag har slaktat ananasen då. Det är förmodligen för att det är så jävla ont i fingrarna. Jag har skurit av massa. Ja, skit i det. Här har vi i alla fall ananasen. Som ni ser så är den stor. Och de här köper man nere på gatan här. Och jag kan lova er att du kan aldrig hitta en sån här ananas i Sverige. Det är totalt stört omöjligt att få tag i den här kvaliteten. Sluta tjata, visa hur man gör. Okej. Alltså, ananas kommer med ett handtag, så det ska man ta ett jävla stadigt tag i Sverige. Och så tar man sin stora kniv, och så bär man själv. Det ska skalas alltså. Och ska köra runt hela skiten så här. Och är man jävligt snål så kör man tajt. Men då får man bara problem sen. Så man kan gå ta en sån där 5 mm ungefär. Runt på den så här. Ska det bli... Så är det där med YouTube och den här skiten. Man får ju bara 10 minuter på sig så jag får snabba mig som fan här. Men försöka fortfarande vara pedagogisk. Jag hoppas ni ser bra här. Och så ser ni de här prickarna som blir kvar. De ska jag ta hand om en stund. För att en ananas har ju faktiskt taggarna inåt. Inte som massa folk jag känner som har taggarna utåt. Otäcka människor som finns här på jorden. Okay. Så det verkar som att jag har kommit runt hela här nu. Sådär. Och så. Sådär. Okej. Okay. Ni ser att prickarna de följer ett lite diagonalt mönster såhär. Då kör man kniven för, alltså lite snett in så här. Och så kan du köra runt prickarna. Droppar man den, så kör man den till. Sådär. Och så på igen på nästa bara. Och så sådär. Kör på. Runt, runt, runt. Går det. Så ska vi ta. Pussar lite så här. Okej. Jag har fått in snitsen här nu. Där ja. Min kärring kommer bli helt galen på den här. Nu går ananas på hela golvet. Vad fan är detta? Det duger inte. Här har jag kört jag gör dem på stranden på typ 4 minuter, men jag tror att jag är inte upp i den klassen här riktigt, så jag får hålla på den i här en stund. Det är hårt arbete. Sådär. Jag brukar vara rätt så snabbt här, men det går inte så jävla bra när man ska visa någon annan. Då är det ett helvete. Det var en fel.
Nej, jag får stanna. Jag får... Nu, jag är trött. Jag måste vara en grå. Jag har blandat den efter egen recept. Jag har ju säkert sett när Persson blandar Saxon. Sådär. Hör du den thailändska tider i bakgrunden här? Det är så enerverande. Jag sitter i mitt vardagsrum förresten. I världens minsta hörsoffa. En meter åt varje håll ungefär. Det är det enda jag får plats med, det lilla jävla huset jag har. Okej. Okay. Sista raden, det är den sista raden. Jävlar. Vi ska få en närbild här sen, hur ser det ut? Jag fixar till lite små grejer så här. Så. Här ser ni. En spiralskuren ananas. Yummy, yummy. Så är det bara att göra så här. Skär man bitar. Jävligt smaskigt. Man kan till och med äta mitten här. Det brukar vara skära bort när man köper om det är burk man äter. Om det är burk så kan man inte köpa. Man kan köpa en riktig ananas och slakta den själv. Ha det så gott så länge. Sänk somhälsningar från Persson i Thailand. Bye bye.